Vad är det jag har här? Dasspapperbomull, ja. Helt korrekt. Våra sedlar idag är producerade delvis av papper, delvis av bomull. Man kan också anse att det är 20 kronor, det gör vissa. Inte er här inne förstås, för de förstår mycket bättre, men många andra anser att det här är 20 kronor som de tror har ett värde av 20 kronor. Men frågan är, vad är denna värd egentligen? Vad är värdet på 20 kronor? Ja, precis. Några ören i bästa fall. Om du behöver nödlösning när du går på toaletten så har du kanske några örens värde på den här då. Och det kan vi lätt ta reda på. Så om jag gör så här. Vad får jag då? 2 tior. Så vi delar ut den här nu. Så nu har du 10 kronor och då har vi 10 kronor. Eller hur? Nej, det har vi inte. Utan vi har 2 värdelösa papperslappar. Och det här säger ju allt om värdet på våra pengar idag. Jag var intresserad av att investera och spara i ädelmetall för egen del. Och det fanns inte så mycket alternativ i Sverige så jag gjorde slag i saker och startade då Livets Silver. Och har sedan dess grundat Livets Silver Estland. Många av er känner till som handlar med silvermynt. Man kan köpa silvermynt momsfritt från Livets Silver Estland. Startade jag 2011 och sedermera Bullion Star i Singapore 2012. Och jag är boende, som Mikael nämnde, i Singapore sedan ungefär 3 år nu då. Och Singapore just av den anledningen att Singapore är den bästa jurisdiktionen i världen när det kommer till att köpa och lagra ädelmetall. Det finns ingen skatt överhuvudtaget på ädelmetall. Det är ingen moms, det är ingen vinstskatt, det är ingen import-exportskatt. Det är inga rapporteringskrav. Om man köper ädelmetall och Bullion Star i Singapore behöver inte vi rapportera till någon. Vi behöver inte ta personuppgifter. Det är en väldigt stabil stat. Ingen brottslighet att tala om. Vi har en butik där man kan promenera in, inga slussar. Ingenting. Du kan promenera in direkt från gatan och du kan handla kontant utan problem. Så att när jag startade Livets Silver 2008 så var det också för att jag ville distansera mig från den fixa ekonomi vi har idag med artificiell räntesättning, med stimulanser och inte minst penningskapande utom intet. För i princip alla vet eller känner att någonting är fel idag. Man kan inte med mindre än att systemet kollapsar, skapa pengar ur tomma intet i all oändlighet utan någon som helst intention att betala tillbaka. Så att Liberty Silver och de bolagen jag grundat, som Mikael också nämnde, är grundade av den ideologiska övertygelsen att ädelmetall har en väldigt central roll i vårt penningssystem som egentliga pengar. Så att upplägget på min presentation idag, jag kommer följa upp den rivna 20:an. Jag har en snabb verklighetscheck på vårt bräckliga penningssystem. Jag kommer sedan beröra guldtrenderna, de viktigaste guldtrenderna i världen idag. Och hur dessa trender påverkar guldpriset. Som många säkert vet här inne så är vårt penningssystem baserat på det som kallas fraktionella reserver idag. På engelska heter det fractional reserve banking. Vilket innebär att banken behöver bara en bråkdel pengar i reserv. För att kunna låna ut pengar. Så ifall jag går och sätter in 100 kronor på banken. Så kan banken inte bara låna ut de 100 kronorna. Utan de kan multiplicera de här 100 kronorna som man har i inlåning. Och låna ut betydligt mer. I USA är det gånger 10. För man har en reservkvot som det heter på 10%. I Europa fungerar det lite annorlunda. Men åtminstone 10 gånger så mycket som man har i inlåning kan banken låna ut. Och det är alltså i vårt system banken som skapar pengar ur tomma intet i och med att banken ger ut lånet. Vilket det är rätt enkelt att förstå, men många i vårt samhälle idag är så fast invaggade i att pengar, ja, de kommer bara någonstans ifrån, de skapas, man vet inte riktigt varifrån. Men det är alltså som så att banken i samband med att de lånar ut pengar skapar pengarna ur tomma intet som en bokföringspost i sin bokföring. Och man skapar ju pengarna elektroniskt. Så om ni kollar på det här diagrammet här så har vi Sverige längst till vänster. Den orangea stapeln är mängden elektroniska pengar av vår totala penningmängd. Vi kan se att 97%, knappt 97% av vår penningmängd består alltså endast av digitala elektroniska siffror. De här fysiska pengarna som 20-kronorssedeln består, det är ungefär 3% av våra totala pengar som består av sedlar och mynt. Så att Sverige är världsledande i kontant
kontantlöshet, eller som man kan kalla det, kontantfrihet. Danmark som går tvåa med ungefär 96% elektroniska pengar, 4% sedlar och mynt. Medan många andra utvecklade länder, Singapore där jag bor, ungefär 93%, USA likaledes. Men Sverige har minst kontanter i cirkulation i världen av den totala penningmängden. Men vad är egentligen då pengar? Om vi tittar på syftena med pengar så finns det, för att något ska uppstå som pengar på en fri marknad så måste de tjäna ett antal olika syften. Först och främst så ska pengar vara betalningsmedel, så att pengar på en fri marknad uppstår som en vara som fungerar som en mellanhand i utbytet mellan varor och tjänster. Räknenhet, ganska naturligt. Om jag refererar till 100 kronor så har vi alla en tankereferens till hur mycket är 100 kronor. Det är bara det att 100 kronor idag motsvarades för ungefär 1 krona för 100 år sedan. För vi har haft en inflation, ett köpkraftstapp på ungefär 99% på det senaste seklet. Så något som kostade 1 krona för 100 år sedan kostar ungefär 100 kronor idag. Så att vårt penningsystem har ingalunda varit någon stabil måttenhet, utan vi har haft en väldigt hög inflation. Och pengar ska också vara värdebevarande, bevara sitt värde över tid. Och det är detta jag talar om, att vi har haft ett gigantiskt köpkraftstapp på våra pengar. För att tjäna de här syftena så behöver pengar ett antal olika egenskaper. Och då kan vi återigen jämföra den här rivna 20:an med, jag har här en 1 grams guldtacka. Väldigt liten. Mikael har 1 kilos tackan där någonstans, jag vet inte, jag fick denna istället. Och då ska ju pengar ha ett antal egenskaper. De ska till att börja med vara hållbara, inte kunna slitas så särskilt lätt, inte förmultna, inte kunna raderas. Vi såg var 20, den slets väldigt enkelt. Den gick ut till och med bara jag rev lite på den. Så den är ju inte särskilt hållbar. Guld kan man förvisso smälta ner, men det som händer är ju att guldet bara antar en annan form. Så att guldet finns kvar även om det smälts ner. Flyttbara. Ja, både var 20 och guldtackan är flyttbar. Men frågan är de här 97% av våra pengar som bara finns elektroniskt. De är väldigt flyttbara, men de är också väldigt enkla att radera. Vem sitter egentligen på delete-knappen på våra pengar idag? Vad skulle hända om du loggar in på ditt konto på internet, på ditt bankkonto? Det står 0 på kontot. Du går till banken, banken vet ingenting. Det finns ingen transaktionshistorik. Hur ska du kunna bevisa att du överhuvudtaget hade de här tillgångarna i form av digitala pengar? Så att elektroniska pengar är väldigt flyttbara, men också väldigt enkla att radera. Delningsbara. Vi såg på vår 20, den blev inte 2 tior, den blev 2 värdelösa pappersbitar. Medan om vi tittar på en guldtacka så har vi en helt annan delningsbarhet. Jag kommer nu då göra motsvarande experiment på guldtackan som jag gjorde för 20 kronor sedeln innan. Så en 1 grams guldtacka. Guld är väldigt mjukt. Så vad händer nu här när jag delar på min 1 grams guldtacka? Vad får jag då? Jag får ju 2 delar med 0,5 gram guld. Ungefär 0,5 gram guld. Vad det är? Som tillsammans har samma värde. Precis samma värde som 1 grams guldtackan hade. Så jag tappar inte i värde. Så att egenskaperna för pengar, för att något ska per definition vara pengar, så måste det vara delningsbart. Det har ett proportionerligt värde. Så att när jag delar på denna, då har jag 2 bitar, men tillsammans är de värda lika mycket. Vilket ju inte var fallet uppenbarligen med min 20-kronorsedel. Pengar ska också vara fungibla. Det innebär att om jag lånar ut en 20-kronorsedel eller en 1 grams guldtacka, så förväntar jag mig inte få tillbaka exakt samma enhet. Utan jag kan få tillbaka vilken enhet som helst. Och för att något ska uppstå som pengar på en fri marknad så måste det först ha ett bruksvärde. Guld har uppstått som pengar genom historien för att guld är den metall som har de bästa metalliska egenskaperna. Och det är så det har uppstått som pengar. Medan vårt penningsystem idag har uppstått, tillkommit på grund av bankernas försorg. Och inte på ett så särskilt naturligt sätt. Och guld måste också, eller pengar måste också vara svårproducerade, annars tappar de väldigt enkelt i värde. Och vi ser ju våra sedlar och mynt, eller för den delen elektroniska pengar, väldigt enkelt producerade. Och därmed så tappar de också i värde. De har tappat 99% av sin köpkraft på 100 år.
Så att det här är de egenskaperna som behövs för att pengar ska vara pengar. Och vi kan ju då se att om vi jämför guld, så har guld bättre monetära egenskaper per definition än vad vårt penningsystem har idag. Så per definition är guld mera pengar än våra pengar som vi använder i samhället idag. Det som kallas för fiat-pengar, pengar som skapas utom intet. Om vi då vänder oss mer mot guldmarknaden, så för att förstå guldmarknaden måste vi förstå den globala ekonomin. Och vad händer hur är hälsoläget för den globala ekonomin? Ja, vi har ju, om vi tittar på tillgångsmarknader i väst, vi tittar på aktiemarknaden, husmarknaden och obligationsmarknaden. Så i vissa västerländska länder har den klarat sig okej de senaste åren. Men om vi tittar på de underliggande ekonomierna så är de väldigt ansträngda. Trots att vi har rekordlåga räntor, negativa räntor till och med i Sverige, trots att vi har QE, trots att vi har olika typer av stimulanser, så triggar det inte någon riktig reell ekonomisk tillväxt. Folk märker av att de har mindre och mindre i disponibel inkomst. Och statistiken till trots så har vi prisinflation. Nu kommer jag precis tillbaka till Sverige efter ett år och jag märker att allting har blivit dyrare. Men om man tittar på statistiken så märks det inte på samma sätt, utan man är väldigt bra på att trixa med statistiken. Så att vi har prisinflation, folk känner att de har mindre pengar kvar i plånboken. Och allt det här fixandet triggar inte någon reell ekonomisk tillväxt för vanligt folk. Och vi har ett penningsystem som kantas av skuld, bubblor och snedvridenhet. Och det verkar som att ju mer energi man lägger på att trixa med systemet, desto mer snett hamnar vi. Och det är ju så att media och beslutshavare, de är väldigt snabba på att kritisera pyramidspel av olika slag. Det är bara det att staten exkluderar alltid sig själv från de regler staten själv sätter upp. För vad är vårt största pyramidspel idag? Ja, vårt penningsystem, givetvis. Där pengar skapas utom och intet. Och penningmängden måste växa exponentiellt hela tiden för att systemet inte ska kollapsa. För när pengar skapas, skapas de som lån utom och intet och ska återbetalas med ränta. Och du måste ha en växande penningmängd exponentiellt för att inte hela systemet ska kollapsa. Och följden är ju att när pengar skapas på detta sättet så sker en omfördelning. En omfördelning från de sena mottagarna, vanligt folk, till de tidiga mottagarna. Så när pengar skapas så är det de tidiga mottagarna, det är staten, det är bankerna, centralbanken, som gynnas på bekostnad av vanligt folk som tappar i köpkraft. Så det är det vi ser idag. Vi har haft under de senaste decennierna en enorm monetär inflation. Däremot så har ju den monetära inflationen, om vi tittar på allt pengaprintande med QE och så vidare, så har den monetära inflationen trots allt varit högre än prisinflationen. Det vill säga det har printats mer pengar än vad priserna har gått upp. Och det är ju så här att inflation är ju ofta ett felanvänt begrepp, för att inflation är detsamma som penningprintande. När pengar printas så har du inflation. Sen som effekt får du prisinflation. Så att priset på varor och tjänster går upp. Men trots allt så har då penningprintandet varit högre än vad prisinflationen har varit. Jag ska försöka förklara varför så är fallet och varför vi så småningom kommer uppleva att vi får en högre prisinflation än vad vi har idag. Och för att förstå sammanhanget här så måste vi titta på USA och US-dollarn. Eftersom US-dollarn har rollen som reservvaluta i världen. Och hur försöker USA löser problemet med för mycket skuld? Mer skuld, givetvis. Eller mer bensin på brasan. Det är den enda lösningen. Och i ljuset av detta så är det också många som har förutspått att den amerikanska dollarn skulle tappa i värde och hyperinflateras. Men om vi tittar de senaste åren så har det faktiskt varit tvärtom. Att just dollarn har stärkts i värde gentemot andra valutor. Vilket ter sig paradoxalt för många. Och anledningen till detta är att den amerikanska dollarn är, som det kallas på engelska, har ett exorbitant privilege. Det innebär alltså att det är andra länder och stater som sparar i US-dollarn. Som efterfrågar US-dollarn som sparmedel. För om vi tittar, USA har ju ett gigantiskt handels- och bytesbalansunderskott och en gigantisk statsskuld. Det som händer är att man importerar mer än man exporterar. Det kommer in fulla containrar med grejer från framförallt Kina. Och det lämnar tomma containrar.
Hur betalar man för detta? Ja, man ställer ut statsobligationer som numera ja, i princip ingen vill köpa. Så man köper dem själva. Absurt som det är. Centralbanken köper den egna statens statsobligationer. Och på så vis skapar man pengar. Man skapar pengar ur tomma intet. Och det är detta som kallas för QE. Eller på svenska kvantitativa penningpolitiska lättnader tror jag. Men QE använder alla. Om man inte hade haft reservvalutan, det vill säga om man inte haft den valuta som andra länder sparar i, så hade det här inte varit möjligt. För vad händer på en fri marknad över tid om man importerar mer än man exporterar? Ja, valutan deprecieras och valutan tappar i värde och balanserar underskottet. Och om valutan tappar i värde så blir det ju dyrare att importera varor och blir billigare för andra att köpa varor man exporterar. Men detta händer ju inte i USA, utan vi kan se, ja, här är handelsunderskottet sedan 1990, men man har under i stort sett fyra decennier haft ett väldigt stort handelsunderskott. USA klandras ju ofta för detta och det sägs att USA lever över sina tillgångar, över sina resurser. Och det gör man förvisso, men enligt min åsikt så är det inte USAs fel. För att om inte andra länder hade efterfrågat dollarn som reservvaluta, så hade det inte varit någon varaktighet på detta missförhållandet. Då hade ju allting balanserats i och med valutan. Men frågan nu är, kommer detta fortsätta i all oändlighet? Kommer man kunna ha det här privilegiet att bara printa pengar och betala för sitt underskott med och leva över sina resurser på det sätt som man har gjort de senaste fyra decennierna? Och där är mitt svar nej, för att strukturella förändringar är på väg. Om vi tittar på det vänstra diagrammet här först, så är det Kinas innehav av amerikanska statsobligationer, av amerikansk skuld. Och vi ser att de senaste fyra åren ungefär så har vi en platå i diagrammet, så fast Kina har ett stort överskott, USA har ett stort underskott, så ökar inte längre Kinas innehav av amerikanska statsobligationer. Man är inte längre intresserad av att understödja amerikansk skuld strukturellt. Och nu är detta inte helt uppdaterat diagrammet. Det har till och med varit så att de senaste månaderna så har innehavet fallit ungefär 150 miljarder US-dollar, så ner till nästkommande linje där ungefär. Så att kineserna förstår ohållbarheten i systemet och man diversifierar därför också. Så frågan är då, det utländska stödet av amerikansk skuld. Vi kan kika på detta diagrammet på höger sida också. Om vi tittar på den lila blåa linjen här, som har dippat ordentligt ner under noll det senaste året, så är det alltså utländska stater, icke-amerikanska staters innehav av amerikanska statsobligationer. Så vi kan se att det inte bara Kina detta gäller, utan även andra länder inte är intresserade av att understödja amerikansk skuld längre. Och då är frågan, vilka är det som har kommit, om man tittar sedan 2009, vilka är det som har kommit till USAs undsättning och finansiera det amerikanska underskottet? Ja, de själva. För att detta är alltså centralbanken, Federal Reserve. Den amerikanska centralbankens innehav av amerikanska statsobligationer. Och då kan vi se en kraftig ökning sedan 2009-10 upp till 2015. Där ökningen är, ja, det är ungefär 2 biljoner dollar. Alltså trillions på engelska, 2 biljoner. De är ungefär lika mycket som USA har haft i statsunderskott under den här tidsperioden. Så då är det återigen så här, för att sammanfatta, man importerar mer än man exporterar. Man betalar för underskottet genom att ställa ut en obligation. Ingen vill köpa obligationen. Man köper den själva, centralbanken köper den. Skapar på så vis pengarna utom med intet genom QE. Och det är detta vi ser då. Detta är QE-ökningen under de senaste 5 åren. Men vi kan också se här 2015 att kurvan faktiskt har planat ut. Och man ser att USA har faktiskt temporärt stoppat QE och den här pengaprintningen. Eller man ligger kvar på en statisk nivå. Och anledningen till att jag säger temporärt, om vi går tillbaka till detta diagrammet igen då, så kollar vi istället på den orangea streckade linjen här. Detta är alltså privat, icke-amerikansk privat innehav av amerikanska statsobligationer. Varför har man överhuvudtaget klarat att stoppa QE temporärt? För att man har fortfarande ett underskott, så inga andra länder är intresserade av att köpa de här obligationerna.
Ja, det är så här. Alltså om vi tittar det senaste året så har både valutor och marknader i många utvecklingsländer kraschat. I både Asien, Sydamerika och så vidare. Och folk är vana vid att springa mot US-dollarn som en säker hamn när deras valuta eller deras marknader kraschar. Så det vi kan se det senaste året är just att detta har skett. Stor efterfrågan exempelvis från sydamerikaner. Där det privata innehavet alltså har ökat av amerikanska obligationer. Så det är det som för närvarande då upprätthåller hela systemet med att US-dollarn är reservvaluta. Så det finns egentligen bara två scenarion i vilket detta kan fortsätta. Det är antingen att det utländska stödet fortsätter att öka eller att USA balanserar sin budget och slutar balansera sitt handelsunderskott, vilket ju inte är särskilt sannolikt. Om vi tittar här då så har vi lite siffror. Vi kan se att den amerikanska statsskulden är ungefär 17 biljoner US dollar just nu. Man har därutöver ungefär 100-200 biljoner, finns olika bedömare, i ofinansierade utfästelser, pensionsutfästelser och liknande. Och givetvis så kommer USA aldrig någonsin kunna betala tillbaka något av det här i dagens penningvärde, i dagens pengar med den köpkraft vi har idag. Och väldigt många känner till att så är fallet, men det är först när massan börjar agera på den här vetskapen att det här går inte att betala tillbaka. Det är då vi får det stora skiftet. Och där är vi, menar jag, på god väg, för vi kan se att det strukturella stödet från andra länder, det finns inte kvar längre. Så när den privata efterfrågan börjar minska på amerikanska statsobligationer, då finns det ingen att backa upp längre. Utan då måste man printa pengar som aldrig förr. Då måste man starta om QE, inte bara starta om, utan man måste printa mer än någonsin. Och i samband med detta så finns det en stor chansrisk att vi får ett större förtroendetapp. Och det är då vi kommer se prisinflationen. För att som jag ser det så är det ganska givet att vi över tid kommer få en hyperinflation. Anledningen är att vi har redan haft den höga monetära inflationen. Det har redan printats en massa pengar. Priserna har inte stigit lika mycket som vi har printat pengar. För att mellanskillnaden här har sparats av andra länder. USA har reservvalutan. Andra länder har sparat US-dollarn. När de inte är längre intresserade av att spara den, så de istället säljer av den, börjar konsumera istället för att spara, då kommer vi få ett överskott av pengar. Och det är när vi får detta överskottet, då kommer förtroendet minska och det är då vi får en högre, som det heter med nationalekonomispråk, penningvelocitet. Det vill säga att vi har en högre omsättningshastighet av pengarna i samhället. Och det är då vi går mot hyperinflation. Man kan ju tycka tvärtom då att, ja, vi har den här ständiga debatten här mellan deflation och hyperinflation. Och det jag beskriver i övrigt är ju att vi har väldigt svaga realekonomier. Vi har en skuldmättnad, vilket verkar kanske tyda på en lågkonjunktur och en deflation egentligen. Och vi har ju den här dragkampen nationalekonomer mellan två läger, mellan de som tror att vi kommer få deflationär lågkonjunktur och de som tror att vi får hyperinflation. Min hållning är väldigt enkel. Båda är samma sak. För att båda börjar som en deflationär lågkonjunktur, det vill säga man har en skuldmättnad. Folk kan inte längre betala tillbaka sina skulder. Kan man inte betala tillbaka sina skulder, ja, då försvinner de här pengarna, så får vi en deflation. Penningmängden minskar. Men det är när i en deflationär lågkonjunktur som staten griper in och börjar printa pengar i all oändlighet som vi vänder mot en hyperinflation. För att det är så att staten griper alltid in med alla medel stående så att printa pengar när det behövs. För att det är lättare att bli återvald om du har inflation eller hyperinflation jämfört med deflation. Så politikers främsta mål är att bli återvalda och därmed så väljer man alltid i den mån man kan inflation före deflation. Och detta sammanfaller ofta med att trovärdigheten för systemet kollapsar. Men detta är ett ämne som debatteras hets då när jag hade en artikel här publicerad på Mises-institutet för några år sedan. Och bland annat behandlade deflation och hyperinflation, så var det 303 kommentarer. Och det är ett ämne som berör, även om ekonomiintresserade är ju överens om 99%
i sin hållning så blir det ofta en hetsk debatt just om detta. Men låt mig nu gå vidare då och titta på guldtrender. Om vi tittar på det här diagrammet då, detta är den kinesiska efterfrågan på guld. Och Kina är det land i världen som efterfrågar mest guld i världen. Kineserna förstår den globala ekonomin väldigt väl. Och man positionerar sig inför att penningsystemet förr eller senare kommer kollapsa. Efterfrågan på guld är totalt omättlig i Kina. Vi kan se att i år så efterfrågan redan nu innan året är slut har varit rekordhög, mer än 2000 ton guld. Indien efterfrågar ungefär 1000 ton guld. Medan världsproduktionen på ett år är 3100 ton. Så Kina och Indien tillsammans alena efterfrågar lika mycket guld som utbudet i hela världen. Och därmed så sinar lagernivåerna. Det skeppas guld från London där de traditionella reserverna finns. Via Schweiz där man präglar enkilos tacker till Kina. Och vilka köper? Ja, i Kina och Indien, Singapore där jag befinner mig. Det är vanligt folk som köper när de har disponibel inkomst. Det är gemene man, ingen speciell samhällsklass. Utan man sparar guld när man har disponibel inkomst. Och man ser inte på guldet som investering som många gör i väst. Här har vi trendföljare. Vi försöker följa trenden och sen så tar vinsten om priset går upp och sen så hoppar man till något annat. Utan man ser guld som sparande. Man har inte samma naiva tilltro till finans- och banksystemet som vi har i väst. Och när man tittar på media exempelvis så kan man ju tro då att om du läser västerländsk media så skulle guldet ha förlorat sin lyskraft. Bara för att det har tappat några procent räknat i US-dollar de senaste åren. Däremot så är inte media särskilt bra på att uppmärksamma att vårt papperspengarsystem har tappat 99% av sitt värde på 100 år. Det ser du inga artiklar om i gammal media direkt. Så att det kineserna förstår det är att guldet är en säker tillgång som också skyddar väldigt väl mot inflation, valutadestruktion. Det skyddar mot utländska centralbankers inflytande och det skyddar mot, ja det ger en självständighet helt enkelt. Så kineserna rustar för en värld utan den amerikanska dollarn som reservvaluta. Man gör det på många olika fronter. Man försöker ju också internationalisera sin egen valuta, renminbi. Och det var väl nyheter här om dagen då att man har inkluderat renminbi i den här valutakorgen, SDRs. Men så man jobbar på många olika fronter. För att öka sin självständighet. Detta är det totala innehavet av guld i Kina. Man håller ungefär 14 000 ton. Det är dels staten men framförallt privata individer som håller guld. Så guldet finns där det ska hos privata individer som sparar och hamstrar i guld. Och detta är alltså, som jag säger, det är ett sparande. Där skiljer sig guldideologin väldigt mycket från i väst. Att man sparar i guld, man tittar inte så mycket på priset räknat i valuta utan man köper när man har disponibel inkomst. Och en av de absolut viktigaste, inte bara guldtrenderna utan trenderna geopolitiskt i samhället idag, det är just detta. Det är flödet av guld från väst till öst. Där Kina dammsuger i princip allt fysiskt guld som finns. Lagarna sina, det är i princip tomt på guld i London och man efterfrågar allt guld överhuvudtaget som finns tillgängligt. Och i och med detta så sker det ett maktskifte. För att den som har guldet har makten, så är det och så har det alltid varit. Men väldigt få uppmärksammar detta. Så att detta är en av de största som jag ser de geopolitiska trenderna i världen idag. Det är flödet av guld från väst till öst som också innebär ett maktskifte från väst till öst. Och jag har ju som sagt då förmånen att bo i Singapore och kunna jämföra västerländsk och österländsk guldmentalitet. Och om vi tittar på folk i väst så är det ju ofta att man köper i prisuppgångar för att följa trenden. Och sen så ska man sälja av. Frågan är vad man ska sälja av till. Vad kan du ta vinsten i? Ja, fiatvaluta, papperspengar. Men det är ju ingalunda värdebeständigt. Det håller inte sitt värde. Så om något så borde det vara som så att om man investerar i olika tillgångsslag så tar man vinsten till guld. För guld är mycket värdebeständigt än vad våra pengar av idag är.
Och det är väl så man tänker mer i väst, medans om vi tittar i öst så köper folk vid prisnedgång. Vi får långa köer utanför butiken i Singapore när priset går ner. Medan i Sverige kan vi se att säljaktiviteten med folk som säljer av och ger upp ökar när priset går ner. Så att det är ett annat tankesätt. Man är mer värdebevarare, man är mer sparare. Och i med det här flödet av guld från väst till öst så kan vi se att det är också ett flöde från svaga händer till starka händer. För man investerar inte i guld, man sparar i guld. Det är det som är den stora skillnaden. Medan vi i väst, många då skulle säga att vad är den säkraste, vad är det absolut säkraste tillgången du kan ha? Ja, pengar på banken. Fråga vilken grek eller cypriot som helst hur de ser på det. För att lära sig den hårda vägen. Men som sagt då, österlänningarna är inte lika naiva när det kommer till detta, utan man vill hålla sina tillgångar i egen besittning utan mellanhänder. För det är ju så också att vi mäter ofta guld i kronor eller US dollar. Media mäter alltid i US dollar i stort sett. Men egentligen fel sätt att se på det, för att det är guld som är den stabila måttstocken. Har så varit i flera tusentals år. Så att vi borde, som jag nämnde innan, mäta andra tillgångsslag i guld istället. Och detta förstår man också mycket bättre i öst än i väst. Frågan är ju då, hur kan man anamma den österländska strategin? Hur kan vi här göra för att följa kineserna, indierna, singaporeanerna i deras skuldstrategi? Ja, det är ju egentligen ganska enkelt. För hur gör de superförmögna? Hur gör oljebaronerna i Mellanöstern, de gamla europeiska aristokraterna? En väldigt osexig strategi. De köper när de har disponibel inkomst och de ökar om något aktiviteten när priset går ner. Men de köper över tid och de håller långsiktigt. Och därmed så vet de att de kan behålla sin förmögenhet från generation till generation, för att ädelmetall är det absolut säkraste sättet att hålla tillgång över tid. Så det är en väldigt enkel strategi, men det är också en såklart strävsam strategi att arbeta och spara. Det är så man bygger upp en förmögenhet över lång sikt. Och det var detta jag nämnde här då. Om ni går in och kollar här på bullionstar.com, som då är mitt singaporeanska ädelmetallhandelsbolag, bullionstar.com/charts, så har vi en ganska så spännande diagramfunktion. Och jag vet att Lars Wildoräng, som kommer efter mig, också använder sig och postar en del av de här diagrammen på sin blogg. Här kan vi då jämföra exempelvis OMX i kronor. Ja, du vet många här då att jag först gick upp fram till år 2000 och sen så var det en dipp, IT-bubblan, och sen så upp igen och sen finanskrisen och sen så allting är bra igen. Party like it's 2000, allting går upp. Så det ser ganska positivt ut. Men om man istället mäter då OMX-index räknat i guld, ja, då ser bilden lite annorlunda ut. Och tyvärr så hade jag inte så väldigt lång data då, men det är ännu intressant att ha detta över 100 års sikt. Då kan vi se att här rosar inte OMX-indexmarknaden lika bra om du väl mäter guld. Och om du mäter under ännu längre tid, under 100 år, under ett sekel, så kan vi se att ja, det är väldigt, väldigt brant kurva uppåt ifall du mäter kronor. Men mera plant och nedåtlutande om du mäter guld. Men låt oss nu komma till tredje delen av min presentation, guldpriset. Hur kommer priset på guld gå? Det är väl den vanligaste frågan jag får varje dag. Och det jag säger här är ju att vi har rekordstor efterfrågan i öst. Så jag säger att vi har Kina mer än 2000 ton, Indien 1000 ton, vilket är hela världsproduktionen. Så att vi har rekordstor efterfrågan och vi har lagernivåer som sjunker. Vi har en bristsituation. Ändå så går priset ner, som det gjort de senaste åren. Och då låter ju, detta låter ju befängt om du tittar, om du har en dags nationalekonomibaskunskap. För att om du har skyhög efterfrågan, borde inte priset gå upp? Det är den naturliga, givetvis, på en fri marknad. Men så är inte fallet för guld. Om vi tittar på hur priset på guld sätts, för vi måste förstå hur priset på guld sätts, så har vi återigen då, som jag nämnde, världsproduktionen varje år på guld, 3100 ton. Den största marknadsplatsen för guldhandel i världen.
Vilken är den? Jo, OTC-marknaden i London. På en dag i London så omsätts det 2700 ton. Det är alltså en handelsdag. Ungefär 2700 ton i snitt på en dag. En världsproduktion på 3100 ton per år. Vi kan se att ungefär 88% av den årliga världsproduktionen omsätts på en dag bara i London. Och då kan vi ju räkna ut själva. Jag menar, om vi tittar på ett helt år så har vi alltså 22 000% högre omsättning på pappersmarknaden i London än vad vi har produktion av fysisk guld. Och de här nivåerna är helt absurda nivåer. Och det framgår ju väldigt tydligt att det finns ingen uppbackning av fysisk guld, utan man handlar med pappersguld mot kontantavstämning. Så det levereras inget fysisk guld, utan detta är en ren pappersmarknad. Och banker, det är bankerna som handlar bilateralt med varandra och stämmer av kontant genom vanliga överföringar. Och det finns olika studier på vad är förhållandet mellan pappersskuld, utestående pappersskuld och fysisk skuld. Det är svårt att säga om exakt, men åtminstone 100 gånger så mycket pappersskuld som det finns fysisk skuld. Men det intressanta här är att priset på guld sätts på pappersmarknaden. Det sätts inte på den fysiska marknaden. Det spelar alltså ingen roll hur hög efterfrågan är på fysisk guld. Det har ingen prispåverkan. För priset sätts på pappersmarknaden. Volymerna är så pass mycket högre på pappersmarknaden i London, i viss mål i New York. Alla pratar alltid om COMEX. Men London är ännu viktigare än COMEX. Det missas ofta. Så priset sätts på pappersmarknaden i London och New York. Där man handlar digitalt. Som du handlar aktier på skärmen. Men det finns inget guld som, eller väldigt lite guld som backar upp denna handeln. För allting stäms av kontant i slutändan. Så att detta, vi kan ju ställa detta lite i perspektiv. För om vi kollar i media så är det ofta så här att ja, okej, man måste hitta förklaringar till allting. Så ifall priset på guld går ner så kanske det är då att ja, efterfrågan var lägre under bröllopssäsongen i Indien. Eller under Diwali, det indiska nyåret, eller Chinese New Year. Men om vi tänker efter här nu då. Det handlas alltså 170 000 ton pappersguld i London på ett kvartal. Vad spelar det då för roll om den fysiska efterfrågan är ett ton högre eller lägre under det indiska nyåret? Det spelar ingen roll, för att priset sätts inte baserat på den fysiska efterfrågan och utbudet, utan priset sätts på pappersmarknaden. Och det är själva verket så att när den fysiska efterfrågan för fysisk guld är högt så har du en negativ priseffekt. Och det är det vi har sett de senaste åren. Det vill säga, det är mer och mer guld som efterfrågas. Vi har bristsituation, vi har knappt inget kvar i lager. Men vad gör då bullionbankerna i den här situationen? Jo, man ställer ut mer pappersguld för att man vill få fler att vända sig mot pappersguldet för det fysiska inte ska ta slut. Och det är också en annan effekt, substitutionseffekten från pappersguld till fysisk guld. Allt fler börjar förstå att den här situationen är ohållbar. Så allt fler vänder sig från pappershandeln till den fysiska handeln. För om jag här äger ett ton guld, önskar jag. Låt oss anta att jag äger ett ton guld på pappersmarknaden som jag säljer av. Då får jag en prispress nedåt. För priset sätts på pappersmarknaden. Men så köper jag samma ton guld fysiskt. Men den fysiska marknaden har ingenting med priset att göra. Så att fast detta är netto noll. Jag säljer ett ton på pappersmarknaden. Jag köper ett ton på den fysiska marknaden. Så får jag en prispress. Och det är detta vi ser i nuläget. Att i och med att intresset faktiskt minskar för pappersmarknaden. För att allt fler vill ha fysiskt. Så får vi en prispress. Och lyssna noga nu, för att det här har ni nog inte hört tidigare. Det är själva verket så att det är sunt och hälsosamt att priset på guld går ner. För att pappersmarknaden på guld är en del av vår pappersekonomi, av vår ohållbara inflaterade pappersekonomi och vårt penningssystem. Medan den riktiga guldmarknaden är särskild från hela det här systemet. Så det som händer när vi får en allt högre fysisk efterfrågan på guld, det är att systemet stressas. Priset påverkas inte, men systemet stressas. Och förr eller senare så kommer pappersmarknaden kollapsa.
Det är givetvis svårt att säga om tajmingen, men jag tror att det blir för snarare än senare, för lagnivåerna är historiskt rekordlåga och det finns i princip inget fysiskt guld kvar i lagen. Så att det som sannolikt kommer hända är att priset fortsätter gå ner tills den dag det inte finns något fysiskt guld kvar. För då märker man liksom att kejsaren har inga kläder. Och då kraschar pappersmarknaden. Så mycket väl kan det bli så att pappersmarknaden går mot noll. Samtidigt som när folk väl märker att det finns inte längre något fysiskt guld att tillgå, då kopplas den fysiska marknaden ifrån pappersmarknaden och priset sätts istället på den fysiska marknaden. Och kommer således revalveras kraftigt. Hur mycket är svårt att säga, men jag skulle tippa på att det åtminstone är 5-10 gånger i dagens köpkraftsvärde. Så att pappersmarknaden, att priset går ner på pappersmarknaden, det är sunt och hälsosamt för det är en del av pappersekonomin. Vi måste ju ha över is i magen till pappersmarknaden kraschar och priset kommer tvingas sättas på den fysiska marknaden. Skulle priset sättas på den fysiska marknaden idag så skulle priset vara betydligt högre för att vi har ett mycket högre efterfrågan än vad vi har utbud. Så detta är vad vi kan se fram emot. Så i ljuset av detta så vill jag också påpeka då att Liberty Silver, vi handlar överhuvudtaget inte med några typer av pappersprodukter eller pappershandel, varken gentemot kunder eller internt, utan metallen man köper från Liberty Silver är fysisk och kommer alltid vara fysisk till sin natur. Tack!